det finns ett gammalt talesätt. Många bäckar små. Det innebär att ett stort antal små inslag till slut leder till något som är omfattande. Jag har alltid känt en dragningskraft till vattnet. Även som barn. För mig var det självklart att leka, bada och simma i sjöarna jag växte upp vid. Men nu vet jag att vi inte kan ta dem för givet. När jag besöker de här platserna slås jag av tankar på något annat. Tankar som jag måste dela med mig av. Nu måste vi ta ansvar och genomföra stora och små åtgärder för att nästa generation ska kunna använda dem också. Våra sjöar är alla på sitt sätt unika och ömtåliga ekosystem där liv frodas och utvecklas. Men idag är naturen i våra närområden under hård belastning av vårt sätt att leva. Allting bygger på en balans. När någonting adderas, då rubbas det ömtåliga. Jag tror att de flesta människor tänker att det lilla de gör inte har så stor påverkan. Men som biolog, då vet jag att det där inte stämmer. Jag minns när min pappa tvättade bilen på gatan utan att riktigt tänka sig för. Men det var andra tider då. Man visste inte bättre. Många tror att vattnet som rinner ner i brunnen renas. Men i de flesta fall så rinner det bara rakt ut i våra vatten. Kommunerna jobbar aktivt med olika åtgärder för att skapa en positiv förändring för våra vatten, vår miljö och framtid. Våra små handlingar kan få stora konsekvenser för våra sjöar och ekosystem. Många bäckar små gäller även för goda handlingar. För att våra barn ska ha samma chans att skapa minnen och band till naturen. Precis som jag fick när jag var liten.